Nu är det grejer. Alltså, jag är blå. Gasa då, Bob. Ah! Hej då! Gus! Good Wally! Poff! Jag låser den åt det var lätt. Puttar in han i pucken. Ah! Wait! Bob! Alltså gasen, vi utav helvete! Vad gör du? Om då? Vad han försökte sno. Nej, som vanligt. Oh, first touch. Oh. Jag lägger upp den. Arthur fick en ihop. Vad gör du, Val? Det är vårt mål där. Så jag valv och såhär högt upp i luften. Oh, achievement sky high. High sky high. Du mördade han alltså. Jag tacklade han lite. Framåt! Jag gillar han i mitten då! Valje mål igen. Jag har typ spelare jag istället för puck. Jag tog en hat-trick på den. Armstrong har gjort många självmål nu. Ja, det. Åh, nu jag ser snoran där för mig då. Ja. Oh, jobba hem. Ja, han sköt in den själv. Så jävla korkad bött liksom. Sug på den, Ines. Kolla, heter Mörter bara. Nej, jag ska in i mål. Jag ska in i mål om det är så äckligt. Han kanske glömde att man måste dyga. Han är ju en bott. Det är mycket möjligt. Fan vad långt fram ni är då. Åh, räddar de pucken för en gång så. Jag tänkte väl. Jag tänkte väl. Alltså det är ju självmål för de där grabbarna liksom bara dunk. De gillar ju mål då. Jag har bara kört demolition, ja. Ja, de missar att göra självmål.
Oh. Jävlar, vilket skott! Och det lugnt grabbar, I got this! Billy Bob! Vad gör du, man? Aj! En till demolition. Det är pirathatten som gör det liksom. Nej du. De missar den alltså. Ja. Oh, tack, jag tar den. Hör du där uppe, Bob? Ja, softa. Är det Bob som själv målar den? Nej, nej, det är Armstrong som butter. Marty! Ligger i mål, jag chillen tydligen. Så, plocka lite boost här. Måste rensa den! Jag missar jag. Fan ja, det är han. Det är han. Efter honom. Åh, fan vad... Det kommer Valle vart dock. Det kommer ett så fint upplägg där liksom. Durt. Alla bara åkte därifrån menar du? Nej, jag backar hem. Jag vet inte hur många demolition jag sitter inne. Rensa! Åh, måste åka iväg, hej då! Jag åker iväg, ja. Drar iväg, bara hej då. Bara hej då. Åh, Venom uppblåst. Ja, två mål är väl helt grej. Fan, jag har fyra mål på tre skott. Det tycker jag fan är bra jobbat. Det är riktigt bra jobbat. I call hacks. Ja. Nu är det jävlar. Nu är det jävla chipstomtar. För att vara beredd på bonus eller olika. Varför är jag i andra laget för? Jag vet inte. Vad är det här för jävla bullshit? Vad är det här för... Vad är det för hackseri? Vad är det här för hacks? I call hacks, sir. Hej, jag fick en spark. Boom! Nej. Ja, bra val! Det kändes som att bli teleportad av Bob. Nej, det blev ju inte så långt. Jag bara, jag tar den och blir av med. Bob drog en one hit wonder.
bara... Poff! En liten bara, chip där. Och gör han då? Och jävlar, jag har en boost med ett vits. Vi gör sådär då. Fan, bollen. Jag fråsar. Oh. Gräva. Nu kommer han, vet du, bara woohoo! Vad är det här? Nu kommer han boogie här. Wee! Bara trycker upp honom. Ribba in, vet du. Fall, vi möts i mitten. Det är vi ju att göra. Jag gillar hur han liksom åker där inför dem. Jag bara, nej, jag tycker inte det är fända. Ja, men jag har passat. Jajamän. Vi gör så här. Så, och så glider vi bakåt. Det är bara du med multi-teleport eller något. Ja. Botten gör mål. Det händer inte allt för ofta där. Så bara, teleport! Dök jag fram. Bob bara, ah, hej! Ah. Bob! Hej då! Kasper bara dock. Kommer Wall och plockar bollen och bara dick. Kommer Iceman och bara lägger in den. Defense. Jag får hjälp med grannen med starthjälp. Jag kommer snart. Bobba överger mitt i matchen. Ja, jag måste. BB. Val! Vad fan gör Kasper? Vilken chicksmonko! Det är ju årets skärmord. Kolla, vänta, han bara... Jag tar det målet, det är lugnt. Vilket chipsbongo. Nej. Kasper, din jävla dansk, hjälp mig då. Jag gör sådär då istället. Ja! Jag står lika. Doing! Jag bara står där och tar upp plats.
Den blir högre och högre. Vad gör ni två där nu då? Balsats allt på ett kort och missa. Det där var snygg! Blåste in med bollen. Kolla här, vet du. Bara, snitt! Fastnar, dra med den. Fick jag teamet stilla show-off. Viper, du ser in med bollen i morgon, vet du. Där då, bättre det. Viper, vad gör du, din jävla guard? Så ja. Ja! Han bara åkte kring han. Och det är någon som går här i Infinite Turbo. Den är bara livsfarlig den. Nej, för i helvete, ditt jävla ollo! Overtime! Nej, det går inte att kontrollera. Jobba här, oh där. Det där var defense som hette du. Jag får inte frysa den där uppe då. Hejdå, Val. Ingen galen heller. Han håller på att göra självmål som inte duger den. Det är som flyger runt som en galning. Förstår inte vad som hände. Fan! Fan! Ensa! Ja! Nej! Ett självmål! Det är alltid trevligare med självmål. Iceman, det var väl bara att försöka blocka. Fick ju klara mig med en man kort, så. Bob blir ju utvisad. Ja, men ni börjar ju med en man mer, ni så. Jag på att ni var två och jag var en Bob. Nu ska vi se. Ja, då är vi nog redo. Riktiga människor. Ja, för fan.